Då ska vi ge oss på och göra fickorna och förbereda dem. Och där är många bitar, många delar. Vi ska börja med fickan som ska vara framåt. Så här kommer den se ut när den är klar. Det ni ska göra allra först är att vi ska sy på den här borden. Och då har ni en bit som ni har strukit på tygflisselin på. Jag har inte gjort på den, men ni har gjort det på er. Och jag har gjort på den som sitter där. Ni ritar en linje från ovankant och ner. Det står i mönstret på sida 6. Vilka mått ni har där. Ni lägger på er bordbit längs med den linjen ni har ritat. Syr fast den en kvarts inch ner. Viker upp den. Pressar till den så den ligger snyggt. Så syr ni fast den med smal sömsmån i sidorna och upp till så den sitter där den ska. Och på den kanten här uppe sen, då ska ni sy på ett blixtlås. Och då har jag ju en annan bit här som vi visar på. Är smidigt. Ni har ett tyg. Lägger på det. Räta mot räta. Det vill säga taggarna på blixtlåset. Uppåt. Rätan på ert tyg. Ovanpå. Här ska ni helst då ha tyget så det kommer en bit innanför. Alternativ, ni lägger det i kanten och klipper bort så att ni inte får de här tygfliset utanför sen. När ni syr så syr ni från blixtlåssidan. Så ni har alltså tyget och det är ner mot maskinen. Ni följer kanten på blixtlåset och här ska ni sy lite drygt en kvarts inch sömsmån. Alltså lite mer än en kvart. Hela vägen, början till slut. När ni har gjort det så ska ni då klippa bort det här om det är något frans som sticker ut. Sen viker ni över blixtlåset så det döljer den kanten. Här använder jag ju stiletton, den presssidan på den, och trycker till det. Och jag brukar trycka både från blixtlåssidan men även från framsidan så att jag verkligen får ut sömmen där så att inte det bubblar upp och blir konstigt. Sen syr jag. Och då syr jag ända ut i kanten. Det syns kanske inte så tydligt här. Men där är en liten söm där. Så att ni får ner det. Samtidigt som ni får ner den. Så får ni ju er stickning på framsidan. Så här är det viktigt att ni tänker på vad ni har för färg på tråden. Både på ovansidan och undersidan. Här har jag ju ett turkosblått blixtlås. Så här har jag haft en turkosblå tråden på ovantråden. Men jag har haft en lila som underspole. Så tänk på det, vilka färger ni har. För den kommer som sagt på utsidan. När den är på plats så ska vi sy på en binding på ovansidan på blixtlåset. Och då kommer den här lilla biten igen, visning. Ni viker den på mitten. Lägger den med råkanten mot blixtlåskanten. Jag kan visa på den biten som är här. Så. Syr fast den med en kvarts inch sömsmån. Ta igen. Viker upp den. Igen använder jag stiletton och pressar till den så jag får upp det. Viker över den till framsidan. Ser till att kanten går över där jag har stickningen sen förra sömmen. Så inte den sticker fram på framsidan. Och sen syr jag en stickning längs kanten här. Så att det i ytterkant så det sitter fast. Sen har ni gjort en ficka.